Hjälmen på flaket! Va? Hjälmen på flaket. Hoppar den då? Ta ut den. Det är tur att det är en hjälm då. Så att man kan kamera. Nej, det är Johan som kör, eller? Nej. Alltså, vicka upp nu! Nej, här. Flöda bort den. Nu ska han dra upp det. Flöda svarta. Ja, kör den där med lite fart. Ja, till alla de som undrar hur det är att åka i den här bilen så är det jävligt svårt att filma. Det blir fan bara sämre. Det är inte lätt att vara kameraman i den här bilen. Klappa inte i sidan på varandra. Fan, det hade jag velat ha med. Jag tror han flög nu. Nej, men vad fan, du kör ju med en galning i kajlom med att lyckas rikta kameran på honom. Fan, vad fan vi fick appen. Fan, det var bra. Kom med jävla galning där. Jävlar, gäller. Var är han? Ja, jag försöker i alla fall. Det är inte det lättaste kanske. Fan vad det luktar olja. Det är lars. Ja, jag vet.
Jag är Lars där. Coolt va? Det kan inte, det blev vi. Det kan inte vara någon speciellt bra kameraman. Vi gräver bara ner det med. Det där är ju dumt. Vi hjälper inte om man ställer sig på flaken. Det driver ju inte ens tillbaka. Det är ganska höga terrängkärror det här.